Det är 70-tal. Det är skymningsland. Den sista säsongen. Och jag heter Lennart Jäkel. Äntligen öppnade skogen upp sig och de såg färboden där två långbord höll på att dukas. Ett podium syntes på ängen bredvid, antagligen för själva vigselakten. Kring färboden rörde sig ett 40-tal människor, alla klädda i ljusa och lätta kläder. Rickard klämde lätt kring Stinas hand och log betryggande. Hennes oro hade varit onödig. De var i tid och deras kläder passade. Inte en folkdräkt så långt ögat kunde nå. De hade startat från lägenheten i Stockholm redan vid 4-tiden i morse. Rickard hade pressat Amazonen och kört i nästan ett sträck för att hinna. Nu var det redan eftermiddag och de var framme vid färboden djupt inne i de ångermanländska skogarna. Där Rickards gamla universitetskamrat Johan idag skulle gifta sig med sin Josefin. De hade träffats när Johan flyttade hem och började jobba på en juristfirma i Örnsköldsvik. Ah, där är ni ju. Och vi trodde vi skulle behöva skicka en sökpatrull. Nej. Hej. Hallå. Hej, hej, hej. Johan gav Rickard en rejäl björnkram och sen en mer chevaleresk omfamning av Stina. Jag ritade ju en utförlig karta. Ja, som i gröngölingsboken. Stina skrattade till och försäkrade att Johans handritade bilkarta varit utmärkt. Fast de hade gått lite vilse från parkeringen. Ja, stigen delade sig och Rickard såg den som vi tog rygg på, men stigen tog slut så vi vände om. Stina himlade med ögonen och Rickard visste att nu skulle de håna den hopplösa 08-an Rickard. Men hennes ord födde ingen munterhet. Nej. Tyckte ni såg någon? Som ni följde efter. Johan såg bekymrad ut. Rickard kunde inte begripa varför. Skulle ni... De var ju här nu. Ingen skada skedd. Det här kanske verkar skitskumt, men skulle ni kunna vända ut och in på era kläder? Rickard och Stina sneglade mot varandra. Vad var det här? Dolda kameran? Eller någon lek för att bröllopsgästerna skulle slappna av? Det kan ha varit Huldran. Ja, man vet aldrig. Vad sa du nu? Huldran? Johan nickade. Jo, han sa Huldran. Hon skogsråt med hål i ryggen. Nu måste väl Johans ökända garv komma. Men Johan fortsatte. Inte så här långt norrut har de hål i ryggen. Alltså. Du Stina, det kanske blir svårt med klänningen. Men underbyxorna, de syns ju ändå inte. Stopp. Ska jag vända ut och in på mina trosor för att vi gick lite vilse? Nu hade samtalet börjat dra blickarna till sig och Rickard kände sig obekväm. Han och Stina var de enda bröllopsgäster som saknade koppling till trakten och han ville inte framstå som krånglig. Så han föreslog att det kanske kunde räcka om han vrängde sitt linne han hade under skjortan ut och in. Det blir bra. Ja, det var ju trots allt du som såg. Ja, förlåt. Ja, man är ju lite nervös här. Stora dagen. Ja. Herregud, vi ska gifta oss. Ja, vi ska gifta oss. Kan ni tänka? Kom nu. Strax stod Rickard in i färboden med bar överkropp. Ute värmde julisolen, men stugans fönstergluggar var små och luften inomhus oväntat ruggig. Huttrande vände han på linnet och började klä sig igen. Fingrarna var stela när han knäppte skjortan. Situationen var så märklig. Nog för att Johan redan under studieåren varit skrockfull. Rickard mindes en gång då han lagt en nyckelknippa på köksbordet i lägenheten de delade och Johan skällt ut honom efter noter. Men det här kändes som något annat. Vixeln mellan Johan och Josefin blev vacker. Johan var verkligen nervös. Han tappade ringen när den skulle träs på Josefins finger och rösten stakade sig när han läste sina löften. Rickard visste att såväl Johan som Josefin skulle ha föredragit en mindre ceremoni,
kanske till och med en borgerlig vigsel i stan. Men särskilt Johans familj hade propsat på en traditionell tillställning vid fäboden, där släkten hade firat sommarbröllop i hundratals år. Middagen tog vid, stämningen steg, immiga snapsglas fylldes på och nya flaskor öl ställdes på bordet så fort de gamla druckits ur. En buske bakom en förrådsbyggnad utgjorde provisorisk urinoar. Rickard nickade en hälsning till den rödbrusige mannen som redan stod där. Vittra ska hålla bröllop samtidigt. Mm. Typiskt. Några andra som firade bröllop idag? Ja, när jag hörde musiken från andra sidan sjön så... Åh du. Här i kroken. Rickard ville fråga, men just då skakade mannen sig torr, drog upp gylfen och gav honom en klapp på axeln. Ja, inget att oroa sig för. Vi håller oss på varsin kant bara. Mm, då blir det bra, så. När han kom tillbaka till festen hade Stina lämnat sin plats och satt sig med Johan och Josefin. Älskling, kom! Att hon så hjärtligt kallade honom älskling inför de andra gladde Rickard. Han hade börjat oroa sig för en distans mellan dem på sistone. Att åldersskillnaden kanske börjat ta ut sin rätt. Hon var trots allt bara 22 och han 27. Och han hade varit pådrivande såväl gällande att flytta ihop som att köpa Volvo. Stina vände sig till Josefin. Får man bada fastän man är vuxen? Ja, det hade stått i inbjudan att det fanns badmöjligheter. Och nu nickade hon ner mot gläntan där ett par barn stojade i vattenbrynet. Det känns helt ljuvligt. Ja, jag går och badar mig. Folk kan ändå börja tröttna på att sitta stilla. Ni har väl min kniv? Stina såg förvirrad ut. Badkläder hade de, men kniv? Rickard trodde att de kanske hade en i bilen, men varför? Ja, för näcken. För näcken? Ja, annars skulle de låna. De visste inte vad de skulle svara. Så fann Stina sig och sa att de kanske skulle nöja sig med att gå en sväng nere vid vattnet nu. Hon ville inte förstöra frisyren, i alla fall inte innan de hunnit dansa. Och med en menande blick visade hon Rickard att de skulle gå. Stina höll honom armkrok på väg mot sjön. De verkar helt fnoskiga. Jag hade kanske fel om den där filmen, men konstigt. Det är de. Under bilresan upp hade Stina undrat vad som väntade egentligen. Att samlas vid en avlägsen färbod mitt i sommaren. Tänk om det skulle bli som i den där skandalfilmen från i fjol och allt utvecklades till en orgie. Vad hette den nu? Fäbodjäntan. Rickard hade låtsas att han inte mindes titeln. I själva verket hade han gått och sett Fäbodjäntan tillsammans med två kompisar på porrbiografen Fenix. Men det var ju inget Stina behövde få veta. Nu blev han generad igen och skyndade sig därför att hålla med. Jo, här fick man onekligen se sidor av Johan och Josefin som inte syns tidigare. Först det här med huldran och så nu det här, näcken. Det var för konstigt. Kanske några av gästerna gått ihop för att utsätta de lättlurade stockholmarna för ett practical joke. Nere i sjön plaskade två barn i 10-årsåldern glatt omkring. Och så såg de. Precis där marken övergick i en strandremsa syntes skaften på två täljknivar sticka upp ur myllan. Hörrni! Ja? Det här med knivarna, vad är det för något? Vi har bundit näcken. Han stoppar ner dem i jorden och spottar tre gånger. Sen kan näcken inte ta en. Rickard ville fråga om de menade det på riktigt. Men nu stämde spelmanslaget upp till dans och brudvalsen ville de inte missa. Stina var dessutom en inbiten dansare så Rickard visste att det nu väntade några svettiga timmar. Flickans självklara förklaring ekade inom honom under promenaden tillbaka. Nu kan han inte ta oss. De nygifta dansade sin brudvals och strax anslöt fler par. Däribland Rickard och Stina.
Det var riktigt roligt. Men Rickard insåg snart att den kvällskurs han och Stilan gått för att lära sig gammeldanser som fottis och mazurka hade fäst betydligt bättre i henne än i honom. Snart visade sig dock att spelmännen hade en överraskning i beredskap. Brudens favoritgrupp var ABBA, så de hade tränat in Waterloo, Dancing Queen och Money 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 till alla stora jubel. Och dansa disco klarade han utan kvällskurs. Men mitt i Hollywood från ABBAs nya skiva tystnade musikerna plötsligt. Jättetråkigt, men nu kommer kvällstimman. Alla måste lämna ängen. Rickard och Stina såg människorna kring sig rycka uppgivet på axlarna för att sen gå mot långborden på gårdsplanen. Du, vad händer nu? Folk såg på Stina med en blick som att frågan varit särdeles korkad. Johan förbarmade sig dock över henne. När dimman lägger sig på ängen, då är älvornas tur att dansa. Inget att göra åt. Trodde de här människorna verkligen på detta? Trodde Johan på det? Visst, han hade som sagt varit skrockfull även i Stockholm. Men skulle älvor få förstöra hans egen bröllopsfest? Stina tyckte inte det. Och sa att det här var inte klokt. Det var ju bara lite dis. Alla kunde ju se att ängen var tom. Men de kanske inte alltid syns, men det handlar inte om det. Det handlar om att visa respekt. Och inte komma för nära, för det kan gå illa. Vi har ju rest i 10 timmar. Det var ju världens drag. Kommer dimman så är det deras tur att dansa. Då ska vi inte störa med vår musik. Rickard tyckte situationen blivit olustig. Återigen riskerade de att framstå som besvärliga stadsbor. Han tittade ner mot sjön. Dimman hade inte nått dit. Och frågade Stina om de inte skulle gå och ta det där doppet nu istället. De hade knivar, tillade han snabbt. Så att inte Johan och Josefin skulle börja tjata om det igen. Jag vill inte bada. Jag vill dansa! Han ville inte heller bada, medgav han när de gick neråt sjön. Han hade bara tänkt att de kunde komma iväg en sväng. Men om han sagt det till Johan hade det väl blivit nej och prat om olika sagofigurer igen. Nere vid sjön hittade de en vältrampad stig som följde strandlinjen och efter ett tag vek in i skogen. Det var en fin sommarkväll och när Stina fattade Rickards hand och log på ett sätt han uppfattade som skälmskt kände han ett pirr av lust i mellangärdet. Han hade haft en baktanke med skogspromenaden och det verkade som att hon förstod det. Men just när de hittat en mjuk glänta... Vänta, stopp! ...lystrade plötsligt Stina. Hör du? Fan, fortsätter festen i alla fall? Jo, nu hörde även Rickard. Men ljudet kom inte uppifrån fäboden. Det verkade komma från en plats längre fram. Kom, jag vill se. Då mindes Rickard vad mannen pratat om. Det andra bröllopet. Men varför hade han sagt att man skulle hålla avstånd till det? Vi kan bara kolla på håll. Det kan väl inte skada? Nej, det kunde det väl inte. Och snart var de där. Det brann eldar som lyste upp platsen. Det var en större fest än den Rickard och Stina kom ifrån. Och kändes mer traditionell. Folk dansade i gammaldags finkläder i dova färger. En spelman stod på ett bord och spelade sin fiol. Han var djupt koncentrerad och var oerhört skicklig. Melodin var medryckande på ett helt annat sätt än det de upplevt under dansen på deras egen fest. Alla dansade. Det var bara brudparet som satt stilla på något som liknade en tron. Stina var hänförd av spelmannen. Det här kan man nog fest. Jo, men det var också något i folkmassans hänryckning som gjorde Rickard illa till mods. Och de skulle ju bara kolla på håll, det hade hon ju sagt. Hon inte så fel. Och med det gick hon fram. Rickard kände ett styng av svartsjuka. Och han såg ingen annan råd än att följa efter. När de dansande upptäckte det nya paret var det som det uppstod en kort tvekan. Den kollektiva rörelsen hackade till.
Men strax fann de rytmen igen och det skapades en öppning som Rickard och Stina kunde glida in i. Strax var de ett med den böljande, lätt hypnotiska dansen. Vi får försöka hänga med. Och de försökte. Stina betydligt bättre än Rickard, som tyckte att blickarna han fick var olustiga. Och musiken, det var något med melodi. Gick det inte hela tiden fortare och fortare? Rickard försökte se spelmannen bättre. Hur var det ens möjligt att spela så här medryckande? Men istället snubblade han. Fann efter ett par vingliga sekunder fötterna igen. Men strax var det dags på nytt. Tempot var så högt och stegen så ovana att han föll omkull. Stina blev irriterad, drog upp honom och började föra. Svepte honom med sig med samma maniska ansiktsuttryck som hos de övriga. Skärp dig, följ bara musiken! Känn ettan! Ettan! Men Rickard ville inte. Tvärtom försökte han styra dem mot ringens utkant. Men de var långt inne i folkmassan nu och Stina stretade emot. Han tappade balansen igen och den här gången blev fallet värre. Högeraxeln slog hårt i marken och någon klev på hans arm. Han kved och rullade åt sidan. Lyckades med ett nödrop ta sig upp och ut ur den dansande ringen. Men vart blev Stina? Han spejade oroligt in bland de dansande. Där! Han såg henne. Hon var nu. Dansade hon med någon annan? Ja, hennes ljusa klänning svepte förbi i armarna på någon vars ansikte han inte kunde se. Och även hennes ansikte var vänt in mot danscirkelns mitt. Undrade hon inte ens hur det gått för honom? Han ropade hennes namn flera gånger men spelmannens fiol överröstade allt. Skulle han bara vänta som ett ratat fån tills låten tog slut? Han kände sig dum, men vad annat kunde han göra? Problemet var att melodin aldrig tog slut. Spelmannen bara fortsatte och dansen likaså. Ingen klev ur virveln för att pusta ut och torka pannan. Han ropade Stinas namn igen, hörde rädslan i sin röst och bestämde sig till slut för att hämta ut henne. Nu fick det vara nog. Men när han försökte puttades han bort. Det var som att danscirkeln slöt sig samman. Han kom inte in. Han gjorde ett nytt försök. Men någon slog honom hårt i magen och han vek sig stönande dubbel, förödmjukad och allt mer förtvivlad. Vad var det som hände egentligen? Bortom eldarnas sken var kvällen nu mörk och Stina syntes inte längre. Han visste inte om hon sugits in i cirkelns mitt eller om hon försvunnit därifrån. Och folket här verkade ju förryckta. Rickard kände desperationen stiga. Men någon vid fäboden måste ju känna de här människorna och kunna tala dem till rätta. Han fann stigen och började springa. Paniken grep kring hjärtat. Alkoholen han skälpt i sig tidigare gjorde honom flåsig och ostadig. Han snubblade omkull ett par gånger, svor och stapplade vidare. När skogen äntligen glesnade och han skymtade fäboden brände mjölksyran i låren. Var har ni varit? Var är Stina? Johans ansikte var fyllt av oro. Människorna flockades runt Rickard som försökte göra sig förstådd samtidigt som han hämtade andan. Han berättade hur de gått ner till sjön och vidare längs stigen. Stigen från stranden? Gick ni vitterstråket? Vitter? Det var väl de som skulle ha det andra bröllopet. Just det. Och så berättade han om den andra festen. Om den vilda dansen och hur Stina blivit kvar. Men vad skulle ni dit och göra? Rickard förklarade att de nu måste följa med och prata vett med den här familjen Vittra. Alla runt om honom tog ett steg tillbaka. Du förstår inte. Nej, det går inte. Går inte? Tänkte de inte hjälpa honom? Vad var det här för laglöst land? Och vad var det med den här familjen Vittra? Men för guds skull, det är ingen familj. Har du aldrig hört talas om Vittrafolket? Vem hade det? Och vad spelar det för roll nu? Han behövde hjälp att hämta hem Stina som dansat som besatt här borta. Undra på det. Och Vittras bröllop är det Näcken som spelar.
Rickard greps av en lätt svindel. Han gav inte mycket för deras svammel, men rädslan han såg i Johans, Josefins och de andras ögon var verklig. Han kände paniken stiga och vädjade. Han behövde verkligen hjälp. Johan suckade djupt och slet därefter av sig sin kavaj. Okej, jag kommer med. Jag ska bara sätta skjortan ut och in först. Antagligen så är det därför inte du förvrängdes av musiken. För du hade ju väntat, Linne. Snart sprang de längs vitterstråket igen. Rickards puls dånade i öronen. De stannade upp för att lyssna. Men fiolens maniska melodi kunde inte längre höras. De rusade vidare. Och en stund senare var de framme. Festplatsen var helt öde. Där dansen pågått så vilt alldeles nyss var det helt tomt. Över området drev en lätt rök från de pyrande eldarna. Det fanns spår av fötter på marken där dansen pågått och brudparets tron stod kvar. Men någon vittra, eller vad nu de här varelserna kallades, sågs inte till. Johan spanade ut över sjön och plötsligt stelnade han till. Vad är det där? Rickard tvingade sig att titta dit Johan pekade. Då såg han. Stina flöt livlöst i sin ljusa klänning på mage ett 20-tal meter ut i sjön. Armarna som ett kors, ansiktet ner i vattnet. Ett tjut av smärta for genom Rickards strupe. Han sprang mot stranden. Nej, Rickard! Stanna! Du har ingen kniv! Men Rickard brydde sig inte om Johans varning. Rickard! Orden dränktes av det höga plaskandet när Rickard gav sig ut i vattnet. Det blev snabbt djupare och efter bara 5-6 meter var han tvungen att börja simma. Kanske fanns det fortfarande tid att rädda Stina. Om hon precis hamnat i vattnet fanns möjligheten att han kunde rädda henne. Han tittade upp och genom vattenstänket såg han att det bara var några simtag kvar. Då kände han något greppa kring hans ena ben. Och nu? Hade Johan simmat efter i alla fall? Rickard vände sig om. Nej, där stod Johan på stranden. Plötsligt kände han ett hårt ryck. Och så var han under vattnet. Han försökte sparka sig loss och tog kraftiga armtag för att komma upp till ytan. Men greppet om ankeln lossnade inte. Tvärtom. Han drogs bara djupare ner i mörkret. Rickard skrek till i vild panik och lungorna började fyllas med vatten. Han försökte hosta ut det. Men det blev bara värre, för i ren reflex fick hostningen honom att dra efter andan. Med sitt fria ben försökte han sparka sig loss, men krafterna svek redan. Det blev snart mest ett meningslöst spratter. Plötsligt såg han allt så klart. Med fiolens toner hade Stina lockats, först ut i dansens virvlar och sen ner i sjön. Det ut- och invända linnet hade räddat Rickard vid dansen, men nu hade han självmant gett sig ut i vattnet. Och han hade inte stuckit någon kniv i vattenbrynet för att binda näcken. Och nu var han här. Det svartnade för ögonen. Syret i lungorna var nästan slut. Rickards kropp stillnade. Han gav upp. Lät sig dras vidare ner i det mörka. Du har hört Skymningsland, fäbodbröllopet av Daniel Åberg, och jag heter Lennart Jäkel. I rollerna: Astrid Tekt, Jakob Jonsson Olander, Anna Ostell, Hedvig och Sigrid Runeberg och Kjell Peder Johansson. Regi: Maja Runeberg. Vignett och stämningsmusik: Christer Linder. Dramaturg: Magnus Lindman. Ljuddesign: Kalle Andersson. Produktion:
Magnus Berg.